Jag tycker om tåg. Speciellt gamla tåg, som ånglok och diesellok och ankartåg. Men även karnevaltåg. Men det finns även tåg som jag inte tycker om. Speciellt ett. Det där du vet som aldrig kommer i tid. Du vet hur det är, man kommer dit gott om tid på sig liksom 5 minuter tidigt. Och så ser man liksom på anslagstavlan där. 1/4 försenat. Tack som tusan alltså. Herregud. Svårt kan det vara. Så idag tänkte jag att vi ska ta oss till en helt annan plats. En plats där tågen alltid kommer i tid faktiskt. Strax utanför Alingsås. En perrong där tågen avgår när det står att de ska göra det. Och det är förmodligen för att de inte styrs av SJ. Satans järnväg. Så hur långt ute på Vischan ligger den här platsen då? Kanske du undrar? Den ligger inte alls långt från Alingsås. En museijärnväg som sträcker sig ända från Anten upp till Gräsnäs. Man kan åka från vilket håll som, men själv rekommenderar jag att börja i Anten. Där kan man gå runt lite, ta en fika eller spana in museet där allt möjligt finns utställt. Exempelvis finns det gamla biljetter, gamla brev och gamla emblem. Har du lust med det, kör de även en slideshow med bilder från förra. Du kan till och med fråga personalen om du får stiga på en av de gamla vagnarna och få en liten guidad tur. Jag gick på elrevisionsvagn på Roslagsbanan där på 72. Och gick först mellan Trollhättan och Rosebro. Ja, det gjorde det. Men före avresan är det väldigt lägligt att ta sig en titt på stationshuset från 1900-talet. Speciellt eftersom det är där du köper dina biljetter. Tack så mycket. Ja, tack själv. Och biljetterna, de är lite speciella också. Kolla. De är gjorda av kartong. Tjock kartong. Kolla. Känns väldigt speciella och liksom att hålla i. Helt otroligt. Det finns många olika lok som du kan åka med. Exempelvis så kan du åka med ångloket som påminner lite om en scen ur Harry Potter. Men om du inte är ute efter en trollkarlsdröm kan du ta en rälsbuss, ett ellok eller varför inte ett motorlok. Det fräckaste av allt, det är ju att folk går omkring i tidsenliga kläder så känns som man åker en resa tillbaka i tiden. Skulle du kunna tänka dig att åka? Jag kommer lämna länkarna här nedanför. Klicka på dem. Så alla som jobbar här på järnvägen, de gör ju det frivilligt utan betalning. Det finns däremot en Swish som du kan donera till om du vill hjälpa till att stödja upp den här föreningen och hålla igång verksamheten. Eller om du vill få ut någonting av det själv så kan du alltid kolla in deras webbshop och köpa någon av böckerna som de har där. Som sagt, alltihop är länkat nedanför. Nu undrar du säkert, men Lager, vilket utav tågen åkte du? Åkte du med det här fräcka ångloket eller? Nej. Jag åkte istället med dieselloket. Inte lika ballt kanske som ångloket, men det är lite mer känt faktiskt. För det har varit med i en film. Lasse-Majas detektivbyrå. Och har jag sett den här filmen? Självklart inte. Men när dåliga filmkunskaper och sidor så känns detta lok ändå rätt speciellt. När vi kom till museet i Anten kontrollerade personalen att det fungerade som det skulle. Och nu skulle vi åka med detta tåg som de hade mekat med. Tidigare har jag inte varit speciellt tågintresserad. Men denna resan har väckt ett sorts intresse, en sorts inspiration för människans innovation och strävan efter en bättre värld. När jag i framtiden ser tågen rusa fram, likt en stålorm slingrandes genom landskapet, är det inte bara järnväg och räls som jag ser, utan hopp och framtid i rörelse. Om de förbaskade järnkuberna någon gång skulle kunna komma i tid.
Tåget, det förenade förflutna och framtiden. Ånglokets rök mot himlen står i kontrast till snabbtågets tystnad. Och liksom tåget kräver spår, stationer och signaler, kräver människan drömmar, mål och handling. Däremot kommer jag nog aldrig bygga några modelltågbanor. Eller vem vet? Kanske blir det en och annan stålorm eller järnkub som letar sig till vardagsrummet. Väl på resan så kommer stinsen och stämplar din biljett faktiskt. Nej, biljetter. Så han stämplar ut ett hål i den. Och sedan bär av mot Grävsnäs. Ett stopp på vägen i Kvarnbo. Och där kan du hoppa av lite om du vill. Du kan även stanna i Kvarnbo istället. Du behöver inte åka hela vägen upp till Grävsnäs. Men här lämnar jag er en korsning med lite bilder. Dock inte för många. Och nu är jag här i stad igen. Men nu när vi väl har kommit fram till Kvarnbo, då är det dags för ett möte med tåget som kommer från Grävsnäs mot Hanten. Tågbanan är lik mig, enkelspårig. Förutom just här, där mötet sker. Så till skillnad från SJ så måste de ju alltid hålla på tiderna, eftersom det bara finns ett ställe att mötas på. Dessutom kan du även hoppa av här och ta ett annat tåg tillbaka. Så vad finns det att göra i Grävsnäs när man väl har kommit fram dit? Kanske du undrar nu. Det finns några grejer att göra. Exempelvis så kan man ta ett topp i Hanten, man kan gå på café eller så har man med sin egen matsäck och ta en liten picknick vid Slottsruinen. Men Slottsruinen har en väldigt spännande historia egentligen. Men den kommer jag ta en annan gång i en separat video. För just nu så är Slottsruinen helt täckt i byggnadsställningar och sånt. För de håller på att renovera den. De har upptäckt att det var mer fel med den än vad de tidigare hade trott. Men en riktigt cool video alltså. Se fram emot den, så prenumerera på kanalen så att du inte missar den i framtiden. Tidigare i år gjorde jag faktiskt ett försök att filma i Grävsnäs. Detta var i maj. Dagen innan var det 18 grader och strålande sol. Men den dagen som jag valde att åka, men då var det 4 grader och ösregn och svinkallt och blåsigt. Det såg ut ungefär så här då. Okej, så idag är det jäkligt kallt. Det blåser så in i helvete.
eftersom jag inte gjorde den här resan själv utan jag hade med min mor på den. Hon har lite svårt att gå, så bestämde vi oss faktiskt för att inte stanna i Gräsnäs den här gången och vänta 2 timmar på att åka med ångloket. Utan hoppade istället på samma lok på vägen igen. Så ångloket är någonting jag själv vill åka, men det får ju bli nästa år för det här var sista gången för säsongen, tyvärr. Men har du möjlighet så är det definitivt ett måste att stanna i Gräsnäs. Liksom att utforska slottsruinen. Kanske med sig lite picknick och ta ett topp i Anten nere vid stranden. Det är perfekt utflykt under sommarlovet. Perfekt för barnen, perfekt för familjen. Definitivt rekommenderat. Men vad tyckte jag om den här upplevelsen? Var det värt det? Jag gillar tåg. Jag kommer på. Jag vill inte direkt tågtokig. Men järnvägar var kul att ha ändå. Liksom det här sättet som tåget bara skumpar fram och tillbaka på lätena och sånt där från rälsen när man åker förbi där. Och liksom tågen när de visslar och allt. Det är riktigt tufft ändå. Jag kan rekommendera det starkt. Och som sagt var så ligger länkarna här nedanför. Dessutom om du gillar videon, gärna en tumme upp. Det var väl allt för idag. Så ta hand om dig. Så syns vi i nästa video. Om du tyckte att den här videon var intressant, kolla även in den här där jag besöker Ytterbys kyrkoruin.